Hello guys, how is it going? It's Kripanian here. Heliga hallå, spelpåven är tillbaka här på YouTube efter ett uppehåll, äntligen tillbaka. Jag har laddat upp någon video här och där, så jag har tagit bort en video också för att jag ändrade mig helt enkelt. Jag är veligare än någon annan, det är jag. Jag älskar att göra YouTube, men tiden är jobbig och sådär. Så jag försöker inte sätta någon press på mig nu helt enkelt. Under tiden som jag har varit borta från YouTube så har jag faktiskt streamat lite grann. Samt planerat lite nya projekt som ni kommer få veta mer om i framtiden, som också kommer vara på YouTube då. Men framförallt så har jag streamat lite grann med ganska betoning på lite. Twitch.tv/spelpaven. Gå in och kika där. Kommer försöka gå live oftare där med. Det som jag bjuder på här idag, som ni kanske fattar utav min lilla inledning där, det är alltså Hearthstone och det nya läget Battlegrounds, där jag i min stream satt och spelade med The Curator och gick för en Murloc-strategi för första gången. Nej, inte första gången någonsin, men det var första gången som det faktiskt inte gick åt helvete med Murlocs. Jag tyckte vid det här tillfället att Murlocs var katastrof. Älskade Demons, tyckte Mech och Beasts var rätt bra också, men framförallt älskade Demons och hatade Murlocs. Så döm om min förvåning när jag spelade här, och det faktiskt inte gick så jäkla illa som det brukar gå. Jag ska inte avslöja om jag vinner eller inte, men det var faktiskt här jag upptäckte att Murlocs är inte så dåliga som det kan verka vid första tillfället, vid första ögonblick liksom, utan ett första ögonkast, utan de kan faktiskt vara bra om man får rätt gubbar helt enkelt. Så kika vidare på klippet, så hörs vi i nästa klipp. Det kanske också blir en Twitch highlight, det kanske blir en dedikerad YouTube-video, jag vet inte än. Vi får se, vi ses i nästa klipp. Ha det gött så länge, halleluja och hej då. Men titta på klippet. Bartenderdron är ju bra alltså, men jag vill testa Curator. Jag har testat honom en gång och det gick inte bra. Even. It's not the strongest, but it'll fight hard. Jag behöver få någon direkt. Där framme. Täcker den mindre utav streamen. På det här spelet. Oj, jag kanske ska ta med mig. Fuck. Jag fixar det snart. Okay. Det där vinner jag ju. Pyttelite till. Jag hittar nya grejer och stör mig på alltså. Där ser det okej ut. Jag vann, ja. Vill bli Murlocs igen? Alltså jag gillar inte Murlocs. Varför blir det hela tiden? Mina två längsta höger kommer han döda med sin Air Power. Han använder inte Air Power. Då är det lugnt. Han har bara uppgraderat tier eller? Ja, han är tier 3. Jag hade ju inte gjort så, för han tog rätt mycket skada nu. Mycket tog han? 10. Han är ju inte bra, Old Merc. Är det? Jag inte tar honom. Trycker knappen. Tar vi honom bara för att ha nått nu? Är vi det? Nej. Det skulle jag gjort. Frackens vrede. Purse. Ja, det går bra med Mourinho också. 0-2 mot Olympiakos. Kolla mer där så. Det här tar jag ju alla fall. Håller han på med? Så länge vi är bra, det är problemet är att Murlocs är så jäkla dåliga i endgame. What? Bro, what are you talking about, man? It's not.
not the strongest, but it'll fight hard. Jag kan väl få så mycket annat. Jag tar honom. Jag hittar en tredje sommar. Aldrig fått Gentle Megazord när jag köpte Maddox. Det är sjukt faktiskt. Det är faktiskt jävligt sjukt. Nej, jag kör tufft ut. Dolta redan alltså. Han tar det, ja. För att min wall leader såklart skulle dö först av alla de tre. Jag blir så glad på detta spelet att hans högsta tiergubbe överlevde också. Bara när man bara går för upp tier här. Ja, det måste nog fan göra det. Köper jag honom för framtida bruk. Nu börjar folk få bättre lag än jag har. Ge den till folk sedan. Har du en kill? En i alla fall. Klart att min wall leader där först av alla. Jag fattar inte. Så slår han bara i den kills. Jävlar överkörning. Ouch. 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 Jag bara halkar ner. Vet ni. Jag bara halkar ner. Han är bra. Tack. Han är bra också. Nu kan vi göra grejer. Vi börjar med att sätta den där. Spelar vi honom. Och bara skit som planerat. Sätter den på dig. Så ger vi honom plus. Får Bran. Jag har spelat honom innan för att, men jag är inte så smart som man kan tro. Vad massa better cry som jag kunde fått. Ja, ja. Miracle leader till. Det är nog inte vad jag är ute efter. Från den här när jag inte har något som spånar mix. Så det här vann jag i alla fall. Det var inga problem. Rag är död va? Nej, han har två liv kvar. Kolla ett serial nummer och K-leader nu då. Han är bra. Vill jag ha till? Nej. Vill jag ha den när jag har Bran? Tror fan. Sälja nu, sälja honom tror jag. Det blir så. Jag måste ha två gubbar. Blir han. Måste ändå vara bäst. Wall leader. För en trippel. Nightmare. Buffar vi brädet. Så spelar vi min wall leader. Får skräp. Hoppas jag överlever nu bara, för då kan jag få det hyfsat sen ändå, alltså. Låt att jag inte sa så mycket där, men jag behöver tänka ibland. En hyfsat sort tåntgubbe nu i alla fall, det är bra. Ja, easy. Easy, easy, Shadowhawk. Även om du har gått på din pogo-hopper-strategi.
Jassam. Nu ska vi se. Coolet ska vi ha. Primal Fin ska vi ha. Börja med Primal Fin. Oxfin, tack. Det där ska jag för att köpa Tidehunter. Då säljer vi honom. Säljer honom. Säljer. Graderar. Oxfin på dig. Säljer den. Coldl. Säljer den. Säljer honom. Cold Light. Och Gentle Megasaur. Ja då. Säljer. Den. Adapt. Poisonous. I guess Wind Fury. Köp den. Säljer honom. Till Wall Eater. Fan, det här kan bli hyfsat. Synd jag inte fick Divine Shield bara. Jävligt synd. Ska vi se. Poisonous och Wind Fury på alla mördar. Det är ändå helt ok alltså. Det blir fine. Should be fine. Should be fine. Direkt poisonous på fler. Nej. Jag är klar med Brand nu. Jag tror att Wall Eater i och för sig. Jag behöver Brand mer. Brand har gjort sitt. Har han inte det? Den är ju så dålig bara. Illvålider. Nej. Men Jogg spelar bra. Jogg spelar jävligt bra så det här kan bli svårt. De har mycket liv kvar de här jävlarna alltså. Bra. Hjälte. Tror ju inte att det där ska räcka va. De är jävligt stora de här råttorna. Men det borde inte räcka alltså. Jag tycker inte det. Det ser rätt bra ut detta. Han ger mig ett efter någon där också. Han fick död på en del ändå. Du var bättre än de flesta ska jag säga dig. Jogg, du var bättre än de flesta. Även om det inte var säkert close. Frågan om jag inte bara är nöjd här uppgraderar. Vi köper det. Söker till Megasaur bara. Se på AFK, är den bättre än Jogg tror jag. Jag fick stryk och Jogg senast. Men det var ett par runder sedan.
poppa lite Divine Shields i alla fall. Åh, vilket Divine Shields han får. Sinnessjukt. Turns out Divine Shield is good versus poisonous. That's good. Jag har det här ändå. Men jag ska vara helt ärlig. Fan är den. Fyran är rätt bra att ha honom här vill jag. Jag är ute efter Megazord nu. I guess he's good. Bättre än han. Följ lite grann i alla fall. Jag fortsätter buffa bara. Nej, jag är för dålig. Kör. Kör en till. Han är bra. De här är skräp allihop. Jag kan inte ta ut någonting i förskott alltså, man vet aldrig vad som händer i det jävla läget. Folk kan bygga... Åh, oh, han är bra. Det är han. Dunderbrannis. Den där mamma bär och han. Spånat så många råttor i alla fall. Tre eller något som är ju... gigantiskt stora dock. Det här, han kan vinna. Bra. Mamma bär. Mamma bär. Inte lika stora råttor, fortfarande stora dock. Mamma bär. Nu spelar det ingen roll. Han har inget mer som spåna gubbar. Jag ska ha det här, va? Orkar inte räkna, men... Jo, han kan inte döda honom, så jag har det. Han har gett upp till och med. Jag såg inte ens att han var kultusad. Han gav upp. What the fuck? Mitt i. Bara AFK kvar alltså. Nej. Uff, jag är lite gubbar. Buffa lite. Skada inte. Buffa liv lite. Han är bra. Vi tar Wall Leader. Nightmare Amalgam. Jag är skadad i alla fall. Let's see if you can stay on time. Som sagt, jag tar inte ut någonting. Jag har också en sån där klivgubbe nu. Gör inte så jävligt mycket dock. Faktiskt. Han åker en till klivgubbe, det är inte bra. Det är Junkbotten död. Viktigt. Och där är Klibba. Ja, där vann.
måste screena. Det är min bästa Murloc, Leon. By far. By far. Min bästa Murloc, Leon. Ha det. Låt oss se.